Hej och välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Igår när jag inledde gårdagens sändning så pratade jag om att vara tacksam för små saker. Då var jag tacksam för att jag hade en skvätt grädde till mitt kaffe, morgonkaffe idag. Jag är jätteglad för när jag har mjölk. Så mycket godare det är med mjölk. Jag är också väldigt, väldigt glad för hon som står där. Ser ni henne? Jag tänkte inte på att hon skulle komma att vara med i bild. Det slog mig nu när jag satte mig. Att jag fick henne igår. Hon är helt underbar. Jag ska plocka fram henne så ni ser henne. Jag kände att hon skulle stå där liksom framför ljuset och i den grönskan som står. Så här fin är hon, kan man se henne. Jag tycker så mycket om henne för hon... Jag lade märke till, det är ju såklart Maria ju. Men jag lade märke till att den här Maria-statyn, hon hade inte foten på ormen. Det har jag en annan, där hon har liksom... foten på ormens huvud, utan hon står bland rosor. Hon har till och med rosor där, så det ser ut som om hon också har de där hålen på fötterna som Jesus har. Hon är så fin. Hon kommer från Frankrike. Berättelsen bakom henne är lika fantastisk, men jag bara älskar henne. Jag har fått henne av min fina själasyster Lisbeth. Det är liksom bara så, I love you. Hon är helt underbar. Och jag ville att hon skulle stå där och liksom, ja men i ljuset. Här för ljuset och i den fina grönskan där. Och så när man kommer in i rummet så är det henne man ser. Så jag tänkte inte alls på att hon, det slog mig nu när jag satt upp liksom kameran. Att, hon kommer ju med där i bild, så fint. Och det intressanta i det var då att jag plötsligt slog det mig. Tänk vilken fin present jag har till min mamma idag, slog det mig. Min mamma, hon blir 87 år i år. Vilket ingen av oss tänker att hon är. Därför behandlar vi inte henne som om hon var 87, utan som om hon var 67. Jättebra. Lever hon ännu längre. Då slog det mig att känslan av att men jag kan idag komma till min mamma och äta middag, jag och några av barnen. Egentligen med den största gåvan man kan ge en mamma. Att på något vis kunna säga, mamma vet du vad? Nu är jag fri. Jag är fri från min barndom. Äntligen är jag fri från den. Varför vill man bli fri från sin barndom? Jo, därför att jag hade pappa som alkoholist. Och det är liksom bara så, wow. Och det är ju naturligtvis ingen slump då att imorgon är då en utställning. Min utställning, ömhetsbevis. Jag bara tänkte, vilken resa detta har varit. Jag tillhör kategorin av människor som gärna vill förstå saker. Så jag går och grubblar, funderar och vänder och vrider på saker. Och jag är väldigt tacksam för att jag har den egenskapen. För det gör att jag kan återberätta saker i efterhand. Och förklara vad jag har förstått. Så jag är väldigt tacksam för den egenskapen. Och i morse vet jag inte, då gick jag plötsligt och funderade på Judas. Den där lärjungen som förråder Jesus. Som säljer honom, kan man säga, för 30 guldslantar eller vad det är. Och så plötsligt så bara, är det därifrån det här
uttrycket det svarta fåret kommer, tänkte jag. Jag hade funderat på var det kommer ifrån. Men eftersom Jesus pratar om får, att han är herde för fåren. Så tänkte jag, är det det? Kommer det därifrån? Det svarta fåret. Så tänkte jag, men det är precis det jag har varit alltid. Det svarta fåret. Och så gick jag och funderade på det. Men vad innebär det? Vad innebär det var det svarta fåret? Vad innebär det att vara Judas? Ja, men för det första så är det lätt att bara liksom avfärda honom som någon hemsk person. Men faktum är ju att Jesus väljer ut honom. Han vet ju redan på förväg också att på något sätt att vart det ska parka. Så han är utvald. Och han är utvald att göra det där som är nödvändigt ont. Att göra det nödvändigt onda, svåra, om man säger så, för att föra någon till, någonting till en fulländning. Det är ingen rolig position. Och det var där jag plötsligt kände igen mig själv. Hur många gånger har jag fått göra det nödvändigt onda för att föra några saker fram dit det ska? En sak som jag har reagerat på, jag som älskar skapelseberättelsens första 7 dagar. Det är att det finns en dag då Gud inte säger att han såg att det var gott. Annars säger han det varje gång. Och Gud såg att det var gott. Så står det. Utan på en av dagarna. Och det är när han skiljer någonting åt. Jag vill bara säga som att jag sitter och ljuger. Jag tror det är när han skiljer himmel och jord. Vatten från vatten, rättare sagt. När han har skapat ljuset till exempel så säger han, Gud såg att ljuset var gott. På andra dagen så finns inte de orden med. Och det jag tänker, det kan omöjligt vara en slump eftersom den finns dag 1, dag 3, dag 4, dag 5, dag 6. Och det slutar med på dag 7 att han säger att allt var gott. Gud såg att allt som han hade gjort var mycket gott. Då inkluderas den dagen. På den 7:e dagen inkluderas. Nej, förlåt, den 6:e dagen är den sista skapelsedagen. 7:e dagen är vila. Där inkluderar han den andra dagen. Och säger att allt är gott. Men där, då den dagen sker. Gud sa det, i vattnet ska ett valv bli till. Och det ska skilja vatten från vatten. Och det blev så. Gud gjorde valvet och skilde vattnet under valvet från vattnet ovanför valvet. Gud kallade valvet himmel. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den andra dagen. Här skiljer Gud någonting åt. De andra dagarna skapar han ljus och människor och allt möjligt. Men här skiljer Gud någonting åt. Vatten från vatten. Han skiljer med ett valv. Och det valvet kallar han himmel. Och för mig är det då. Om det inte är gott. Vad är det då? Nödvändigt ont, tänker jag. Det vill säga. Det här måste ske. Den här separationen måste ske. För ungefär som celldelning. Om jag inte delar cellen. Så kan den inte föröka sig. Och på samma sak så ser jag på Judas. Om inte han förråder Jesus kan Jesus inte föröka sig. Helt enkelt.
Och på något vis så blir det att då kan jag titta tillbaka på mitt liv och se att den dagen när jag är i typ 12-årsåldern som min pappa kastar skuld på mig, då gör han mig till det svarta fåret, kan man säga. Han utnämner mig till det där. Det kommer att sen forma min identitet. Och jag har många år när jag har tittat på det här känt det som att det är som en förbannelse, ska den aldrig brytas. Och nu idag när jag tänker på Judas så tänker jag nej, också det var en del i Guds plan. Det var en utvaldhet som behövdes för att det goda på sikt ska kunna föröka sig. Så på något vis, så fastän min pappa till synes gör någonting som inte alls är gott, så kan jag i slutändan säga att allt var gott. På något vis så skilde min pappa där med de orden när han kastade sån skuld på mig. Så skilde han mig på något vis. Det skedde en separation i mig. Han skiljer någonting i mig. Och det är också den separationen i mig som kommer att leda till en sån enorm separation från Gud i slutändan. Och när den är utspänd till dess maximum och den brister, då börjar också återknytningen till Gud. Och den återknytningen börjar med att jag tecknar. Jag skriker ut till Gud, snälla Gud, hjälp mig. Och börjar teckna. Och därför är det så roligt att idag, eller imorgon när utställningen öppnar, och idag, dagen innan, så ser jag. Oh, jag är löst. Jag är löst från det nu. Jag behöver inte vara Judas längre. Jag behöver inte vara det svarta fåret som ser till att saker och ting skiljs åt för att det goda ska föröka sig. Jag är fri från det nu. Det roliga är att utan att jag tänkte på det ta på mig en vit t-shirt. Nu får jag lov att vara det vita fåret och vila i den utvaldheten som det innebär. Och vad är det jag menar med det svarta fåret? Jo, men jag har varit den som har fått ta de där obekväma besluten som har gjort att saker och ting har behövt skiljas åt i familjen. Äktenskapet till exempel. I min barndomsfamilj som på olika sätt. Som har varit nödvändiga för att börja urskilja vad som är friskt och vad som är sjukt. Vad som är gott och vad som är ont. Vad som är av Gud och vad som är av någonting annat. När det har kommit till kritan så är det jag som har tagit det avgörande steget som då gör att ofta så ser man på mig som att det är jag då som har gjort någonting fel, men där jag har känt nej, det här måste till, det här är nödvändigt, det är inte bekvämt, det är inte roligt och jag skulle vilja att någon annan gjorde det så jag slapp, men jag måste göra det för det är inte bra för någon, ingen av oss mår bra. Helt fantastiskt, tänker jag bara. Och att bara på något vis när jag nu ser att under väldigt många år så har jag varit, eller i många sammanhang har jag varit det svarta fåret och på något vis på olika sätt också personifierat Judas. Även om jag inte har fått Jesus, men alltså den, de egenskaperna, att det ser ut som att jag föröder någonting, men det är inte det jag gör. I slutändan är det inte det jag gör, utan jag gör Guds vilja. Och det gjorde Judas också. Det ingick i planen. Det väcker en djup, djup känsla av ödmjukhet. För det innebär att jag också känner att plötsligt så öppnas mina ögon för att kunna se Judas i ett större format också i världen.
det som på ytan kan se ont och se ut som en förrädare kan vara helt i enlighet med Guds plan. Precis som att det som ser gott ut inte alltid behöver vara det. Och inte alls behöver vara i enlighet med Guds plan. Utan kan ha att göra med den egna viljan. Det är inte svart eller vitt. Bara för att det ser mörkt ut på ytan behöver det inte vara mörkt på djupet. Det kan vara vitt på djupet. Bara för att det är vitt på ytan behöver det inte vara vitt på djupet. Det kan vara svart på djupet. Att det som ser ut är att vara Guds vilja på ytan kan vara egen vilja i botten. Att kunna se det. Att våga tänka i de bönorna och lära sig urskilja på det sättet. Så spännande alltså. Så spännande. Och jag längtar efter den dagen där. Då mina barn kan komma till mig och säga, mamma jag är fri. Det är den bästa presenten de skulle kunna ge mig och säga, mamma jag är fri. Så det som jag fick med mig från min barndom som inte var helt bra. Nu är jag fri från det. Och bara, wow. Halleluja. Hosea. Inte i gamla templet, men i gamla testamentet. Ska vi läsa idag. Hosea 6, vers 1-3. Ligger under rubriken Herren ger liv. Så här står det. Kom, låt oss vända tillbaka till Herren. Han rev och han ska läka oss. Han slog och han ska förbinda oss. Han ger oss liv efter 2 dagar. På den tredje reser han oss upp så att vi får leva inför honom. Låt oss lära känna honom. Låt oss sträva efter kunskap om Herren. Så visst som gryningen ska han träda fram. Han ska komma till oss som ett regn. Ett vårregn som vattnar jorden. Så det är då Herrens ord. Och det är precis det som sker där. För i år är det 12 år sedan. Det är så fascinerande här med hall. För alla er som på något vis tittar på er själva. Försöker förstå varför har jag kommit att bli som jag är. Och titta bakåt i tiden och minns i olika delar av mitt liv. Ett tips bara så här. För den som har tittat mycket i backspegeln. Lägg märke till om det är så att vissa saker är knutna också rumsligen till saker. Och då ska jag berätta den här historien som verkligen visar det. Jag är runt 12 år ungefär när min pappa kastar skuld. Då befinner vi oss i hallen i vårt hem. Vi står mitt mot varandra i hemmet när jag ska kasta ut honom för han är full. Och han sa till mig, hur kan du göra så mot din egen fader? Det är fylla som snackar. Hall. I år för 12 år sedan står jag med min dotter i hallen i vårt hem. Och hon skriker några hemska saker till mig. Som på något vis är nödvändigt ont. Som gör att jag ger henne till slut en vet. Rusar ut ur hemmet. Och är fullständigt förtvivlad. Och redan där, från ögonblicket när min hand slår till henne över kinden, så vet jag att det här handlar inte om henne, det här handlar om mig. Jag förstår det. Jag förstår att det är någonting som sker där, ett uppvaknande som är nödvändigt helt enkelt för att bryta loss det friska från det sjuka.
Och det är där jag då ropar sen på Gud, snälla Gud, visa mig vad som är fel. Visa mig vad som är fel. Så det nödvändiga ont, det som min pappa en gång liksom kastar på mig, det bryter runt på något vis med sina ord. För vad jag gör är att jag ropar efter Gud. Jag söker inte längre svaret hos mig själv. Jag försöker inte lösa den situationen på egen hand längre. Utan det har gått till en punkt då jag måste sträcka mig efter hjälp till Gud. Och Gud svarar med en bild som gör mig ännu mer förtvivlad. Och jag sa, snälla Gud, visa mig. Hur ska jag lösa det här då? Och där börjar jag tänka. Jag börjar teckna som en kommunikation med Gud. När saker, för att få saker begripligt, för att hitta lösningar. Så här inleds ett nytt språk. Så man kan säga att här börjar jag lära mig andens språk. Så som det är ämnat för mig att förstå. I bilder, symboler, liknelser, berättelser. Det börjar där. Så nu har jag gått snart 12 år i skola. I andens skola. Andens språkskola. Och inte förrän jag öppnar Bibeln kan man säga, så får jag den nyckel som gör att jag börjar förstå det här språket. Fram tills dess har jag bara lärt mig det, att kommunicera genom att rita med Gud. Men där börjar liksom världen, en språkförståelse. Aha, är det det han menar med molnet? Är det det han menar med svärdet? Är det det han menar? Alltså plötsligt så får jag lexikonet. Jag får på något vis en djupare förståelse. Ordet öppnar sig för mig. I morgon då så är det i hallen kan man säga, i kyrkan. Den som vi går in i och passerar igenom. Tanken var att den egentligen utställningen skulle varit inne i det som heter Birgittasalen. Men någonting med det här känns helt galet. Det är någonting helt fel. Det ska hänga på igen ju. Och jag förstod inte varför det var så viktigt på något vis. Att hela min kropp liksom bara, min kropp är väldigt talande. Den berättar för mig vad som är rätt och fel. Jag bara, något som inte stämmer. Det ska inte hänga där. Det ska vara någonting som öppnar, inte någonting som göms i ett hörn. Det ska öppna någonting skit. Inte bara mig, utan de som kan passera igenom den här hallen. Och det är att se att rumsligheten kan vara ett sätt att liksom, men vänta lite här nu. Var var jag när det här hände? Ofta så minns vi ändå de där händelserna som vi känner. Det här har satt spår, jag vet inte riktigt hur. Men jag vet att den här händelsen till exempel på skolgården eller i hemmet. Eller vi vet med oss själva vissa händelser i livet som har varit med och präglat oss. Lägg märke till var det sker. Och så börja se om du kan se. Men just det hände också i en hall. Det hände också i en hall. Så jag har lagt märke till att jag har vissa sådana platser. Hallen. I en säng. Alltså så här, att där sker saker som är knutna också till den miljön. Jättefascinerande. Kom, låt oss vända tillbaka till Herren. Det är det som sker hos mig då. För snart 12 år sedan. När jag ropar efter Guds hjälp. Hjälp mig. Så jag är inte ut där. Jag har precis lagat mitt barn. Det säger ju allt. Det säger hur illa situationen är. I mig. I hennes och min relation. Och faktiskt också i det säger någonting om situationen som inte mår bra. Och det är det som händer där. Jag vänder tillbaka. Jag börjar vända tillbaka. Det är min
begynnelsen av omvendelsen, kan man säga. Som inte bara är någonting spirituellt utan i min vardag. I mitt sätt att leva, förhålla mig till mig själv och andra och Gud. Han rev och han ska läka oss. Och det, ibland kommer sådana meningar, i synnerhet i Gamla testamentet, att som om det står någonting med, som att Gud har skadat mig. Och sen så förslår han mig och sen plåstrar han av mig. Men jag ser inte det riktigt så, utan jag ser det lite som med Judas, att jag släpps in bland vargar för att det är det som behöver ske för att saker och ting ska utveckla sig i en viss ordning. Och där som fåret så kanske jag blir rivet. Men han läker mig. Han slog och han ska förbinda oss. Och på sätt och vis kan man ju säga att om allt är enligt Guds plan, eller att där finns en jag måste ha en distinktion där. Men om jag tittar på mitt eget liv och ser på det som min pappa gör där, så tror jag att det är enligt Guds plan. Och då kan man ju säga att ja, men genom min pappa så slår Gud på mig. Och sen så plåstrar han om mig sen efteråt. Att på något vis så den lilla händelsen där är med och är ett frö för någonting som sen ska, för att annars kommer jag aldrig komma loss. Det är inte för att slå mig utan för att få loss mig så måste Gud göra det nödvändigt onda. Det är inte detsamma som när det onda gör någonting. Det är inte samma. Men däremot kan Gud verka även i det. Han kan gå in och förvandla det. Men då är det inte enligt Guds plan. Men Gud kan gå in och förvandla det onda. Så det är en skillnad där. Han ger oss liv efter 2 dagar på den tredje resan han oss upp. Så att vi får leva inför honom. Och det är ju hela det som sen är Jesus ju. Men jag tror att allt som står, jag tror det så. Att allting också är djupt personligt till mig. Och då måste jag fundera på, i torsdags i torsdags sker en händelse. Slår det mig nu? Då sker en händelse som är helt nödvändig. Som är helt i enlighet med det som står här. Han ger oss liv efter 2 dagar på den tredje resan. Här står här, han ger oss liv efter 2 dagar på den tredje resan han oss upp så att vi får leva inför honom. I torsdags hände någonting här som var helt oväntat. Och som jag såg var det som bröt upp det som hade hänt när jag var 12 med min pappa. Jag kände det, hela kroppen kände det, att det som skildes åt när jag var 12, det förenades i torsdags här i en händelse som skedde här hemma. Och idag då, 2 dagar senare, så känner jag hur det nya livet är nu, det kommer nu. Och på den tredje dagen reser han upp så att vi får leva inför honom. Ja, och det kommer med utställningen. Där kommer liksom den återuppståndelsen. Där jag får lov att vara det vita fåret. Och vandra med min herde.
Låt oss lära känna honom, låt oss sträva efter kunskap om Herren. Så visst som gryningen ska han träda fram. Han ska komma till oss som ett regn, ett vårregn som vattnar jorden. Att lära känna Gud och att sträva efter den kunskapen om vem han är och hur tänker du Gud. Då måste jag också våga titta på dem på Judas. Jag måste våga öppna mitt sinne och helt ifrågasätta allt jag själv har tänkt förut och allt jag har trott. Jag måste våga inkludera min pappas dumheter i Guds plan och säga att Gud tänker inte som jag och han tänker inte kortsiktigt. Så ibland gör han det nödvändigt onda i en situation för att han ska kunna föröka det goda i mig och i världen. Och i alla andra. Och när jag börjar se livet så blir det rörande. Tanken som väller in känner jag att jag förtjänar inte att förstå det här på det sättet. Men jag gör det ändå. Här kommer regnet i mina ögon. Skilja åt är nödvändigt för att livet ska föröka sig. Det kan vi se, för det är så en födsel går till. Jag som mamma, barnet i min mage och kärleken oss emellan. Det är en avbild också av Gud och hans treenighet. Det är något underbart att vara i det förenade tillståndet som bara en kvinna kan få lov att uppleva på djupet, kroppsligen, på riktigt. Vi är de enda. Kvinnorna är de enda som verkligen kan känna Guds förenade tillstånd kroppsligen. Jag, barnet och kärleken oss emellan, precis som han. Fadern, Sonen och den heliga Ande. Det är ett tryggt, underbart, fantastiskt tillstånd. Aldrig har min kropp mått så bra som under graviditeterna. Aldrig har jag känt mig så värdefull som när jag har burit livet inombords. Och ingenting gör så ont.